Det är en järnkort, men jag försöker hitta vad de gick vägen. Ja, och sen bäst är det att baka Johan vägen. Vi tappar den här. Ja, eller Hana. Den här är ju deras. Den här är väl Ana. Nej, Memphis. Men vart tog de vägen? Så, runt till vägen då. Ja, går det inte bara att ha en kran bara? Nej, du kan ha en kran. Det vill jag säga. Ja, det är typ här som pappan är. Jag ser. Ja, oj, vi har... Vi, kör! Välkommen till Landrum. Där är allt ett stort problem. Vad är det som är där? Nej, vad heter det? Stäng av. Så, nu är jag här. Där, jättebra. Vi står typ 300-400 meter öst om Dunberg Castle. Det är ganska... Tottatäten upp mot... Alltså, Ufa, vi där, står ju på din FIFA-patrullmarker. Okej, och det är ingen där och det är galler. Nej, han hade varit över i det här laget. Okej, det kan vara så. Galler. Ska de flytta runt på pappen igen eller?
Ja, jag tror att det är lättast att bara köra till slottet och samordna därifrån. Så länge. Gör så här, lämna en omgång då. Repetera. Hur många har du i gruppen? Ja, vi är fem eller något. Ja, det var. Man lämnar ett linksbar då, som vi kan ha med. Ta resten av gruppen till Johan. Nu ska vi se. Kontroll P. Jag förstår inte vad meningen med det här var. Hur vet man vilken man skriver på? Vi åkte till Patten och sen åkte vi därifrån. Ja. Ja, hur byter vilken jag skriver? Vilken pratar på? T. Ja, T är det. Plastklock är ju klart. Du förklarar för Finarva kör som är jävla dåre. Ja. Vi har tappat Adam igen, check. Han sitter väl kvar i bilen? Han har... Ja. Gick ju inte att genomföra så mycket spaning härifrån. Nej. Jag vill svinga. Oj, jag vet inte. Det knäcks den. Ja, det blir inte bäst. Ja, nord-nordväst. Det är ju ett T-kors. Så vi är ju vid slottet. Vi är ju vid slottet. Ja, vi är det. Vi är där för att... Ja, men då rör vi oss ner dit. På sina platser. Ja, de är med. Ja. Nu kommer du. Nu följer du mig. Där var jag. Ring på dig då. Vill du? Hittat en red. Det var inte vi. Jag tänkte mina diffen är fan som inte är. Varför har Helholm kontakt med dig? Därför ingen annan fick kontakt. Vad fan, jag sätter ju en additional. Just nu är vi cirka 200 meter från Boonberg Castle på väg mot markeringen för överfallet. Nu är jag här. Nu håller jag på mig. Norra sida, Joel tar över.
här vägen, här är vägen. Ja, här kan det vara dåligt. Jag börjar med nedan vägen med sprängämnen. Markera ut på kartan vad de har kört. Inprisarna. Inte gå på? Nej, inte på. Nej, vänta. Ja, okej. Ja. Dagsvis då, alltså. Ja, det kommer ut. Ja, men jag ser ju fan inte på. Jag tror vi ger det. Jag är inte så jävla arg. Jag är inte så jävla arg. Okej. Fan, den är lite bättre. Det är en jävla flö. Ja, det är en flö. Vilket jävla. Fan vad bra. Nej, men... Sist av de stoppmilerna. Ja, ah, great job. Ja, i skydd då. Vägen österut! Han är jag in kort från vägen och ligger bakom. Ja, det är en förlyckad av mig. Kom nu, vi går upp här en bit. Och så tar vi här uppe. Här finns en sten och då ska man skjuta rakt ner. Ja. Jag så håller en stora bild. Så håller jag från neråt. Härifrån neråt. Okej. Om jag tar med mig... Precis, och skjuter ner. För då kan jag ha det i värdet och bara hopp, hopp. Är det vad sapterar du? Ja, det vet jag inte. Jag har pelat mina medel med allt. Vad ska finna alldeles? Fordon kommer! Och nu, lägg nu, ner, nu. Låt mig detonera! Måste bara ha utkik som jag detonerar. Till nu gör det. Ja, måste ha utkik, tack. Ja, jag ser, fram. Grupp 1 kommer att plocka backen. Ja, det kommer, det kommer, det
någon som har rök över kastlet. Så här, vilken riktning skjuter? Det är någon som slänger en jävla massa rök här. Skjut vad då? Vi har folk på vägen där nere nu. Är ni på vägen eller inte? Nej, vi är inte på vägen. Vi är inte på vägen. Räckligt att skjuta på vad jag tror. Bara som ni medvetna så hämtar jag vårt andra fordon och kör ner det till Adam. Det var jag kunde inte kasta granater.